På halsen, her Claes Bang. Vær så god og velkommen hit. Takk. Dette jo, altså, vi så et klipp fra Dracula. Ja, vi gjorde det. Hva tror du det med deg som gjør at du fikk den rollen? Ja, men jeg vil ikke vite det. Jeg vil ikke vite om det. Om det finnes noe der inne som nei, jeg vil ikke, nei. Altså, det skal jo sies at du behøvde jo en del sminke. Ja. Og kostyme. Ja, det kanskje pyttelite en spoiler, men jeg jättegammal på början av den her. Ja, 200 år. Hvordan gjorde det? Hvor lang tid tok det for deg? Det tar 4 timer. Var det ubehagelig? Altså, er det ukomfortabelt, eller er det lett altså, når du i full Dracula-outfit? Ja, alltså det var för det är ju vad säger man på svenska? Negler, ja, naglar. Ja, naglar. Det är tänder, det är kontaktlinser. Det är ungefär 1 kilo plastik som sitter här. Dels för man ser inget om man är 200 år gammal i ens ögon jättegrå. Så man har jättegrå, alltså jag såg inte det. Och sen är ju i den här cape och kandelaber och shit. Och jag var jag var jätterädd att jag skulle göra eld i mitt hår med den här. Ja. Vad har du... Jag menar, du kommer fra København. Ja. Kan du huske liksom, da du var barn, vi snakket om Jonathans redslor som barn. Hva var du redd for da du var barn? Allt. Jag var jätterädd när jag var lille. Kan du huske at noen gang du var redd? Du sa du var när du var ensam hemma. Det var jag fan också. Ja, det är också svinläskigt. Ja, det var läskigt. Ja, alltså bara gå in och säga hallå. Jag går inte in, jag går bara gå tillbaka till skolan eller någonting. Jag tycker det är läskigt att befinna sig i ett rum där jag vet att jag är den mest kompetenta. Att om det skiter sig nu så är det upp till mig att fixa det. Aha. Det tycker jag är en obehaglig känsla. Ja, okej. Du har inget förtroende du kan göra det? Eller ett förtroende, det största. Det har bevisats genom åren. Att det inte är någon bra idé. Ja. Okej, så du vill ha en vuxen i rummet? Ja, precis. I alla fall, eller bara ett väldigt kompetent barn. Ett kompetent barn? Ja. Okay. Er du en redd person? Kan du være? Ja, jeg har vært en reddhare hele livet. Og jeg var veldig redd. Jeg var redd for slemme gutter som skulle ta meg, som var litt større enn meg, og så var jeg redd for fulle menn. Fulla gubbar. Ja, det var jeg veldig redd. Og jeg gikk jo mye rundt i byen som barn. Og da når jeg så en full mann, så gikk jeg var helt sikker på at han kom til å si noe til meg og gjøre et eller annet. Og jeg synes det var grusomt. Hva er du redd for i dag? Fulle menn. Det har jo gått ganske bra med det, må man si. En av grunnene til det er en film som heter The Square, som Ruben Östlund, den svenske regissøren, gjorde. Ja. Og du har jo hyllet Ruben Östlund hver gang du har hatt sjansen til det. Ja. Men det var ikke helt uproblematisk samarbeid. Nej, men det är alltså en grej som det där är fan inte oproblematiskt. Det vill det aldrig vara. Men jag är så jättestolt över den filmen. Jag är så jättestolt över att jag kunde göra det som han hade behov av till sin film. Men helt ärligt nu, hvor trött kunde du bli av? Men jag kunde bli så jättetrött. Alltså det går inte att beskriva. Alltså jag vill ju döda honom någon. Du reiste fra landet. Ja, det var över en helg. Min fru var på film i Norge. Hon var sminkör vid det tidspunkt. Så jag tog mig upp till Norge. Sen satt jag där och hatade Ruben Östlund. Du snakket om det i et intervju i LA Times. Og da var det jo tydelig at du ikke tenkte at da en nordmann skulle Lese det da. Jaha. For du sier altså Nu kommer det. Norway is terrible. I'm telling you, Norway is the worst. Yes.
Men du må ikke dra til Bergen hvis du skal oppleve Norge. Der er det regn. Ursäkta, Norge. Jag är ledsen. Hva mener du med dette? Det er jo Ja, men verdens beste land. Allt. Men... Man kan ibland känna att de har någon sorts... For du skulle, Oh my god, I'm in trouble now. ja, for du skulle beskrive hvor mye du hatet Ruben Östlund, og du dro til Norge, og selv det var bedre enn Ruben Östlund. Nej, men det var väl så här. Det gick inte bra för mig. Och sen satt jag där och jag måste... Om jag måste vara ärlig, visste jag fan inte om han ville ha mig tillbaka till filmen. Det gick inte bra den dagen. Nej. Så jag satt i Norge och bara tänkte, ja, men alltså, kanske jag kommer tillbaka till Göteborg, var vi filmade, och sen säger han, fuck off. Jag visste inte. Men hva var problemet med Norge? Det er det jeg vet. Anytime. Det er jo ikke Norges feil hvis du mister... Nej, Skylde på men det är Norge. det jag säger, det är ju inte Norges fel. Det kan vara Norges fel också. Men det var så här, allt det här Bara för hände. Ruben Östlund är hemskt, du kan inte Men sätta upp Norge hemskt samtidigt. du vet ju hur det är om man mår jättedåligt och sen är man någonstans och sen tänker man, men vad fan är det här? Jag hatar det. Det är helt... Ja. Denne filmen som vi snakker om nå, den tok deg jo til Cannes, og den tok deg til Gullpalmeutdelingen i Cannes. Ja. Og dette var jo en utrolig pris for... Vill vi gå dit? Ja, men jeg vil høre hvordan var det for deg å oppleve? Ja, men jag blev ju sinnessjuk i Cannes. Hva skjedde? Jag förlorade ju mitt... Jag vet inte. Alltså det är ju så här, vi gick till Cannes med filmen. Man kan ju bara vinna ett pris i Cannes. Man kan inte få för bästa film och sen för manus också. Man får bara en. Och sen var det så här att alla tyckte ju om den här filmen. Och alla sa, fan det är en jättebra film. Men ni kommer inte att vinna, för den är för rolig. Alla sa, om ni kommer för uppringning och ni ska dit, då kommer ni att vinna för någonting annat. Och sen tänkte jag, fan, kanske jag ska ha den där för bästa manliga skådis då. Ja. Det började alltså Och lever i dig. Ja. Och jag I started to believe the hype. Jag läste ju i Variety, Guardian, Hollywood Reporter. Där stod ju han kommer att vinna för bästa manliga skådis. Det var ju så här, när vi fick den uppringningen på söndagen tänkte jag, fuck! Så du sitter där i salongen? Sen går vi dit och sitter där och sen säger de and best male actress och jag gör så här. Nej, jag gör inte. Det kändes sånt. Jag har kollat på upptagningen. Jag sitter helt knappar applåderar Joaquin Phoenix. Man ser tydligen att jag är jättebesviken. Sen går det ju bara så typ 10 minuter. Och så vinner vi den stora priset. Ja. Och sen blir vi ju helt euforiska. Alltså, allt är ju fantastiskt. Sen går det så kanske 10 minuter mer. Och sen känns det som... Någonting stämmer inte helt. Jag tror kanske de har gjort en fel. Selv om dere hadde fått den store prisen. Ja, jag vet! Och Ruben stod ju fan där på scenen och sa, jag delar den här med dig. Alltså, det var, ja, men jag ringde ju alla... Hade du ringt innan en sorts storhetsvansinne och bett gamla fiender att dra åt helvete? Jag ringde alla mina agenter och sa, vad fan är det här? Det var ju meningen, jag skulle ha den där. Och de sa, hej, lyssna, det här är jättebra. Ingen kollar på en film för den har vunnit för bästa manliga huvudroll i Cannes. Men alla kollar på Gold Palm Winner. Så det här kommer bli jättebra för dig, för du är jättebra i filmen. Alla kommer att se det här, det kommer betyda jättemycket business. Men det kändes bara inte sånt. Nej, det gjorde inte. Vad så gjorde jag ringde en till agent. Så alla sa detsamma. Vid den här tidpunkten var jag jättefull. Och du som är rädd för fulla män. Ja, för jag har bara druckit. Alltså det finns ju, det är ju den största festen man kan... Alltså det finns så jättemycket champagne. Man kan inte... Alltså, det tar aldrig slut. Fucking hell, am I telling this story? Jag var jättefull och sen kollade jag kan se Ruben Östlund, han kommer tillbaka från presskonferens. Alla vinnare kommer tillbaka så jag bara tänker, fuck you. I'm gonna hurt you. Och sen visste jag måste gå hem nu.
Jag måste fan gå hem nu för jag har gjort jättetråkiga grejer när jag var full. Och jag bara såg mig själv gå över och bara ta den här guldpalmen och försöka ta hälften av den eller någonting. Ja. Det var inte bra. Så jag sa till min fru, vi måste gå hem nu. Och hon sa, är du idiot? Alltså, kolla, där sitter David Lynch, där sitter så här. Alltså, alla, du kan prata med alla. De har sett din film. De tycker du är jättebra. Vad fan? Jag säger, det går inte. Jag kommer att döda honom. Jag kommer att döda honom. Jag Så att du hade fått så mycket roller om du hade dödat honom. För alla älskar en galen skådis. Ja. I vilken annat yrke som helst hade du fått sparken. Här hade du bara blivit en ny Klaus Kinski. Ja. Bara döda Ruben Östlund. Han ska jag ha i min nästa film. Då jag aldrig hade satt på riktigt. Bara döda honom. Bara död. Ja, okay. Så mycket jag brinner är du, jättenöjd jag inte gjorde det. Men da du var full og ringte rundt, tenkte du var målet ditt å prøve å få dem til å gjøre om på det? Var det du tenkte at Dette må vi kunne gjøre noe med. Kan ni Han är sur, ringa dem vi må få ändra. alla tillbaks in i stora rum och sitta Tänk och en säga gång till. There's been a mistake. har ni tänkt det här igenom? Ja. We've been doing some thinking. Ja. Klass, Jag vet fan inte, jag är bara arg. Så Men när jag hör dig berätta om det så tycker jag också att det låter helt absurt. Men sen var det så, sen gick vi därifrån och sen var så där. Ja. Klaus, vi begynte denne samtalen med å snakke om en ikonisk karakter, nemlig Dracula. Jeg tenkte jeg må avslutte med et kort spørsmål om en annen ikonisk karakter som snart skal finne enda en skuespiller til å tolke ham, nemlig James Bond. Og jeg vet at du er i hva heter det? Oddsen? Altså mange vil at du skal få det spørsmålet. Nej. Skulle du kunne gjøre noe nytt for den? Du fornyer jo Dracula. Skulle du kunne fornye James Bond? Alltså, som med Dracula skulle jag aldrig heller inte med Bond bara ta någonting på mig för det heter Bond eller Dracula. Jag vill läsa manus. För, alltså, om Men hvis de ringer og spør vil du være James Bond, du ber ikke om et manus. Fan vill jag det. Fan, jo. Hvis de ringer deg, de kan jo ringe deg. Alltså, Jeg trenger ikke se noe manus. Nei, hva med deg, Jonathan? Da kan du angre. Da blir det Kunne du spilt Bond? Hadde du takket ja? Ja, men jag hade halvarslat det. För säkerhets skull. men lyssna, det är ju fan... Jeg skal love deg, hvis jeg blir Bond, da kommer det telefoner fra Bang. Da her har skjedd noe fel. Her må vi... Men tror du at du skulle få til det? Ingen aning. Har du sett deg selv i speilet noen gang og sagt My name is Bond? Nej. Jag har sett mig själv i spegeln och sagt mitt namn är Bang. Mitt navn er Bang. Mitt Klaus namn är Bang. Ja, mitt namn är Bang. Klaus Bang. Det er jo veldig nært, da. Det är tett på. Ja, det er tett på. Tusen takk, Klaus Bang. Fantastisk gave. Hope you enjoyed the clip. For more interesting conversations, please hit subscribe.